Hej och välkomna tillbaka till vår YouTube-kanal. Idag så kommer ni äntligen få träffa Dennis. För att jag ska alldeles strax ta tåget till Kastrup och flyga över till Kanada och träffa honom igen. Det var typ en månad sedan sist, så det ska bli jätteskönt att få träffas. Jag tänkte också svara på ett par frågor, för att det är många som har undrat, vem är Dennis? Ja, det är min kille. Två bor ni tillsammans. Ja, vi bor tillsammans i huset. Men han jobbar just nu utomlands bara i Kanada. Och kommer bli där ett tag. Så ja, just nu så är vi i distansförhållande igen. Men förra gången, eller förra året, så klarade vi det hur bra som helst. Så att det här året ska inte bli några konstigheter här. Jag inte har vloggat, varken när jag kom fram eller dagen efter. Vi kände bara att, eller jag kände att jag verkligen bara ville ha tid tillsammans med Dempa, och det har varit så skönt att få umgås lite. Men idag tänkte jag i alla fall att ni ska få följa med. Det första vi ska göra är att gå och handla. Dennis han är och tränar just nu. Så nu ska vi i alla fall gå till affären och handla lite lunch, så att jag tänkte förbereda den till han kommer hem. Så kallt, här är skitkallt alltså. Och blåser jättemycket som ni säkert hör. Men nu är jag på väg i alla fall. Jag kan inte vara ensam om det, men jag tycker att det är så kul att gå i mataffär utomlands, för att de finns alltid så mycket liksom. Och man blir så glad när man ser typ något svenskt märke eller något sånt där. Nu har jag kommit ut från affären och jag har handlat. Jag tänkte att jag kan visa er sen när jag kommer tillbaka till Dennis lägenhet, så får ni se vad jag handlar på. Inget speciellt, verkligen inte. Men jag gick dit för att köpa typ crème fraîche och kryddor, men kom hem med 4 kassar. Så kan det gå. Nu ska ni se vad jag har handlat för något. Jag har handlat massa frukt. Alltså det är ju inte jobbigt liksom att dela frukt själv. Men det är ju så himla skönt när den redan är delad. Och det tycker jag är perfekt. Vattenmelon också. Och jordgubbar. Lite yoghurt. Och så skulle jag köpa crème fraîche. Jag hittade inte crème fraîche, men jag hittade gräddfil och tzatziki. Så, vi får se. Det går nog bra. Lite mjöl och socker. För jag tänkte att vi skulle baka pannkakor någon dag. Kryddorna till spagetti köttfärssås som jag tänkte göra. Såna här. Det här älskar Dempa. Han älskar såna. Så att jag tänkte göra lite såna till honom. Och 2 pizzor. Jag tänkte att vi bara ska vara hemma och typ mysa. Jag gör det i samband med de här. Då får han såna här först och sen så. Och lite dricka. Och det var det egentligen. Alltså jag tycker att det är så himla kul att gå och handla i butiker utomlands. Alltså jag kan gå hur länge som helst och bara, jag vet inte vad jag letar efter egentligen. Jag bara går och kollar vad det finns för någonting. Är det bra eller? Nej. Mm.
Vad är det som är dåligt? Mjölet vill inte gå ihop för att jag skulle köpa en liten paket mjöl. Nej. Smaka. Vad ska det vara? Skit. Kom nu. Varför är du så blyg på min kamera? Ni ska veta att han pratar hur mycket som helst egentligen. Jag brukar få sår i mina öron. Han är bara blyg. Kan du prata? Nej. Hallå. Oj. Så god det. Hej då, dämpa. Ja. Ses. Bli försiktigt. Ja, tack. Ja. Hej då. Kommer längta efter dig, vet du. Det är sen. Nu har det blivit dags för mig att åka hem efter en vecka här. Så att jag ska alldeles strax gå ner. Har precis packat det sista. Och ska gå ner och hoppa in i taxin som ska ta mig till flygplatsen. Det känns bra. Det känns så här. Det ska bli väldigt, väldigt, väldigt skönt att träffa Mille imorgon. Men det känns också sorgligt. De här hejdå är liksom väldigt sorgliga på något vis. Ibland så känns det som att man plågar sig när man åker hit. Fast att det också är det bästa. Att man har saknat varandra så mycket. Men att sen när man åker hem så plågar man sig för att man får säga hej då igen. Tack ska ni ha som har hängt med mig på den här resan. Vi har gjort så mycket mer men som ni tyvärr inte har fått hänga med på. Dels för att vi vill ha ut all den möjliga tid vi kan med varandra. Det var väl nog bara det, inte dels. Det var bara det. Ena gubben till den andra. Ja. Så himla galet liksom. Nu är vi här igen. Ja. På Marsens sida av jorden. Man gör likadant och labbar. Här är vi igen på Marsens sida av jorden. Och det är dags för våra vanliga FaceTime-samtal. Mamma mejlar. Det har i alla fall varit jättemysigt att hälsa på honom. Och det är jättemysigt att åka hem. Nej. Eller hur? Var har mamma varit? Hämtade du mamma på stationen? När mamma åkte mamma tåget? Ja. Var har jag varit någonstans då? Mamma. Har mamma hälsat på Dennis? Nej. I? Kanada. Kanada. Ja. Ska vi säga tack för denna gången? Denna gången. Ses snart. Ses snart. Puss puss. Mm. Oj. Hallå.